Det såg jävla coolt! Portugisiska. Det är bra. Minja, det ligger väl här då antar jag. Det ligger det. Jag kan nästan ha det som quest, för jag kommer att ta det förr eller senare. För att claim på det. De har lite problem med rebeller och här ska jag bara... vi vill inte förlora onödigt många soldater, så vi lämnar bara en siege och så får det liksom sitta och täcka i 20 år. Den här flottan, den är färdig ihoptejpad eller? Har vi blivit förolämpade av mamlucker då? Fuck you! Nu har vi ännu mer claims på er. Vi behöver det egentligen inte, men jag vill inte att de skulle tycka om mig heller. Vi har faktiskt någon standard. Marocko blir helt sönderslagen av Portugal, eller? Oh. Det är ett separat krig. Så Portugal sitter och krigar mot Frankrike. Ottomanerna, Milan. Och jag såg att kartan bara helt plötsligt... du känner till det här nu, väldigt tidigt. De krig mot Frankrike, Ottomanerna och Milan. Vad i helvete äger jag ens den där igen? Hoppas att min kung typ ramlade i vattnet. Just det, är därför jag hade en präst där och irriterande. Det blev mitt slagskepp. Ja, jag kan ha separatister, det bryr jag mig inte om. Men jag tror Marocko är i krig med fler länder. Japp, de är i krig med absolut hela köret här. Låt mig bevisa exakt hur de är i krig. Ser du min muspekare här? Det är rakt över så är de i krig med. Varför gjorde jag så? Jag kan ju till och med göra så här. Ja, det är så att man vill grina sig till sömns för att snart kommer det kommer till mig. Ja, det var kanske inte så kul, men jag försöker inte tänka på det. Tack så mycket för en provins. Jag vann ett slag. Jättemycket poäng. Det där gjorde ont i plånboken, men jag tänker, gud, jag skulle ha tagit det som en vasall där. Vad tänkte jag? Mitt land, det går av på mitten. Gå till kapitalet. Är ni fortfarande griniga? Ni äger en provins, ni har ingenting att säga till er. Jag kan ställa mer av er ifall det är det jag behöver. Och titta, det kommer Neapels flotta där som också är stark. Jag måste investera så in i helvete mycket pengar i min flotta för att kunna vinna över spanjorerna. Och det vägs till att jag ställer den här, vet du, och zigzaggar och sänker alltihop och plockar allting därefter. Som en början. Turkar kan ju inte ens bråka med portugiserna. Fast jag tror inte det var deras huvudflotta. Nej, den är lite överallt, ja. Litauen? Nej, det var Georgien då. Jag tror att de har någonting relaterat med varandra. Jag menar, deras flaggor är ju relativt lika. Men det är Moskvadis också. Jag tror det har hela med att de kickade off Golden Hår och genade Sara och hela det där. Det tatar. Hur fan är det är så jobbigt med det jävla ryssa. För de har det heter Sar, men det är ett stumt T i Sar och det är från Sarerna. Jag vet inte ifall det är tatarerna eller Sara, alltså jag tänker inte ens försöka med, men fan T-Sar. Jag vet inte vad jag heter. Alltså den här musiken ger mig huvudvärk. Kan du inte komma på en rockkanal snart eller? Hoppas det blir ändå bra. Mamluckerna, du är inte allierad med Marocko längre, va? För du svek han för att du inte vågar vara i krig. Fighting another war. Och när de inte gör det längre så vill de kriga. Men nu behöver inte jag vara vid den här fronten längre. Nu kan vi skicka tillbaka dem igen. Nu går vi hit igen. Tillsammans med. Så länge jag kommer bara dö där. Ungefär när jag tog i hela Etiopien här kommer jag nog vara stark nog och verkar slå ner de här. Spanien är ju så små. För det är vår främste fiende vi har nu. Han liksom äger hela jävla... Ja, äger en lite jävla bra allianser. Turkarna uppe i Frankrike spyr skit. Tror du vi bryr oss om att du är på andra sidan jorden där? Vi ska fan vi se jävla spanjorjävlar. Coola turker. Springer vi hela jorden för att dägna ner folk. Det är min allierade. Viking. Tror att du kommer att bli fel. Tyrone. Gud, hoppa England in med sin pnuttefnaskländer i. Jag undrar hur det blir konverterat. För om du spelar CK2 och konverterar, då är det typ 60 provinser där. Men jag antar att du helt enkelt kör på duchies och inte counts. Och greveskapen. Här är frågan, kan vi slå ner mamluckar helt själv? Jag vill komma säga nej på grund av att det brukar vara min tur. Men ja, för att jag hoppas att jag kan göra det. Försvinn, vi vill se vilka du är allierad med. Jag blir i krig med allt det här och jag måste slösa mot ett själv. Okej, jag blir krig med det här bara. För att det här bröt tydligen allianser precis nu.
Klarar jag av att slå ner 2 länder helt själv? Någonting säger mig fortfarande nej. Och jag menar det är Iron Man mode, så jag kan inte gå tillbaka ifall jag ångrar mig. Och god, nu blev jag feg för det. Jag har 500 spänn, jag kan hyra in så många soldater jag behöver. Jag är inte rädd för er. Jag vill ha Kamasutra här, ge mig det här landet. Även fast jag skulle kunna ha med mig Turkiet, så bryr jag mig inte om det nu, för jag har råd att ha med mig Turkiet. Och är det här det känns som att vara maktgalen? Spring in och ockupera och så letar vi upp deras armé där. Kom hit med din jävel. Det är hela deras huvudarmé nere. Du kan skicka över dig hit och ska vi skicka med en massa små arméer här som är irriterade, och du kan väl förstärka det där. Vi ska nämligen ta kapitalet med huvudarmén. För det vi behöver, det tog som 10 sist gång. Bra, en till mercenary. Vi behöver ha alla färdiga soldater här inne. Vi skickar ner det här då. Så vi var färdiga med den här delen så vi kan hålla hela fronten på de här provinserna. Jag får försöka för ett fort där, så det kommer inte låta oss gå så mycket längre fram. Om vi inte smashar ihop allihopa här. Vilken bra idé. Titta, de börjar bygga ihop soldater. Jag tror att det kommer rädda er troligtvis, men jag tänker ignorera det fram tills att jag inte kan längre. Jag skickar upp dig dit efteråt. Eller du ska dit. Det dog Burgundy-gubben. Vänta, va? Vad hände här? Varför klickar jag ner i eventet? Savoy är det. Vad i helvete? Jag har aldrig varit med om det förut. Savoy har blivit en supermakt basically, kanske typ. Vad fan hände med Austria då? Jag har inte en aning om, men jag tyckte om det. För jag tycker inte om Austria. Ni kan gå in hit nu så länge. Nej, gå hit. Jag vill bara inte att ni ska stå i vägen för den armén när den engagerar sig för att döda mig. Ja, jag står där och ockuperar så vi kan ta över fortet igen. Du vill också dra ner i, för om man går hela vägen runt här så kan man bygga upp en jävla surprise-armé för. Ja, hade du... Du har ju borg här nere, vad i helvete? Den skiter i, du har slavar där och de kan man få sitta där och grina på din borg då. Ja. Jag ockuperar de där små provinser, jag bara får bli färdig med fortet. Jag gjorde ju så bara för att basically tjäna en jävla massa pengar och öka hans war exhaustion. Jag tycker att jag kan skicka in allihop här. För jag kommer bli färdig med fortet, sen slöjar jag ner armén, så plockar jag tillbaka dem på en halv sekund. Fast nu är det jag som ockuperar, så det kommer ta 20 år innan jag är färdig. Du mercenary, det kan vi lika gärna dra ner, för du går hit och plundrar istället. Det finns pengar att tjäna. Så får de jaga ner hela armén hit. Var ni i krig med mig eller? Ja, ni är i krig med en annan samtidigt och klarar inte av att slåss mot mig. Frågan är, kan vi detach siege här och slå ner dig? Nej, vi behöver hela armén. Nu samlar vi ihop hela armén, för då har vi pengar till. Jag menar, vi har inhyrda gubbar och vi går fortfarande plus. Vad försöker du med? Tror att du kan ockupera det här eller? Ja, kanske du kan, men... Piety. Brandböcker då, för det har ju alltid slutat bra i länderna som har gjort det. Du kan basically bara stå där och plundra, för det är det enda nötten jag har dig. Sen får han döda i viktzon. Och jag vinner kriget helt själv. Hur känns det att behöva plocka tillbaka till alla mer? Det värsta för honom är också att han är stora med, så han tar extremt stora attrition ticks för det där. Basically, det kostar en väldigt mycket män för att... Oj! Åh nej, jag måste göra sån här jobb. Jag hatar sån här jobb, de är så irriterande. Jag struntar i effekter, jag vill bara att alla ska vara bra. Side with the merchant guild, jag känner ingenting på att jag bara väljer vilka som ska ha makt eller inte. Merchants är jättegriniga på mig. Jag måste göra det. Ja, så nu hatar ni mig. Jag kan göra donation så ni gillar mig så. Det där var ett helvete. Ja, ni krossar armén, ni är jätteduktiga. Kan jag ta ert kapital nu och sen krossa resten av mitt land? Det är det här fortet där de har där nere allt som gäller. Och jag menar, tar jag kapitalfortet och då har de inte med att säga till. Ja, det är inga kanoner här ändå, så vi kan lika gärna ockupera Wargoalen medan vi tar sist det här. Så, tack så mycket. Samla ihop oss här för att krossa. Han kommer att attackera mig, vilken idiot. När är han framme? Nej, nog är han framme, men jag vill bara plocka det där först. Så. Och så krossar vi det sista man lyckar med. Ville ni bråka eller? Ha? Försöker ni döda trasan? Trasan dödar er. De flyr neråt. Gissar vem som kommer följa efter dig hela vägen. Ja. Ska vi hyra mercenary här som kan ockupera i bakgrunden då, för den här armén ska utrotas. Under tiden kan vi även ockupera lite. Det är bra, tjänare polare, du kan börja här. Det flyr hela vägen ner i Etiopien. Det är nästan synd och det är nästan som jag hade bryr mig. Och ja, det försvann hela armén. Vi detachar siege
prestige där för att kopiera. De har inga soldater kvar och jag menar... Ja, de här må ju vinna kriget, men det är inte mer de vinner med för de verkar bli ockuperade i bakgrunden. Och Mamelucka börjar redan göra för att jag plockar ett viktigt fort. Nu ska vi bara ticka på oss Warscore här. Men redan låg ni som var så kaxiga ni, så det var ni inte längre va? Nej, oj. Ska det komma en liten armé igen och börja irritera? Ja, då får du börja springa ner för det där fortet kommer de inte ta tillbaka på ett jävla tåg. Du får springa och möta dem och men jag behöver nog ta tillbaka dem från det här fortet. Strunt i de här provinserna, bara vi krossar den här armén. Vi har 60% årskort och ger upp. Ja, det står 50. Vi kollar ifall vi får någonting vi bryr oss om då. 1, vi ska ha dig. Så att vi kan börja plocka ner, kan vi ta dig och fortet. De gick till och med på fortet, det här var bra. För jag menar, de här provinserna är lite billigare och slå ner de här länderna är lite enklare. Jag säger inte att det är superlätt, men de är enklare. Är det någon mer vi vill ha? Än så länge så är det relativt billigt, men jag börjar plocka... Vi kan kapa av oss så att turkar inte vill ha dem längre, men det går de inte med på för tillfället. Det var ganska mycket årskor ändå och väldigt lite exhaustion. Det är därför jag tog den jävla borgen där nere. Det här kriget fortsätter, de ger mig alldeles för lite. Ni kan bara förvänta er att det här kriget kommer hålla på mycket längre. Ni kan slå ner den här armén så länge. Så fyller vi på med de här 7000 så kommer de vara tillräckligt med för att plocka ner huvudarmén. Den lilla mercenary-armén kan ju fortsätta ockupera så vi kommer med Warscore. Titta, de är medium nu. De tror att de kommer vinna kriget. Jag tar in turkarna nu också, märkte jag. Ottomans! Vill ni bråka eller? Titta, kommer den här siffran. Jag har inte en aning om vad det betyder, men det är säkert jättebra. Jaha, jag måste möta dem där ändå. Ja, men får vi krossa dem där då istället. Förlorar en extra mercenary. För jag är med manpower för att fylla på arméerna fortfarande. Så det är inget större bekymmer med den grejen. De flyr ner och hit igen. Ja, då följer vi efter dem. Nu har jag min lilla jävlar som kan ockupera här uppåt där. Är ni fortfarande medium eller ska jag dra in turkar i kriget? Vilken bra idé. Select. Vi börjar sätta hit flottan. Nu ska vi se ifall ni är så kaxig ifall jag sänker den för er. Det värsta är att jag förväntar mig att spanjorerna kommer förklara krig på mig vilken sekund som helst. Och jag kommer typ börja grina samtidigt. Men bara vi utrotar den sista armén här så blir det bra. Bra, ingen war exhaustion längre. Eller jo, nu har de bara det. Och ni är ockuperade, kan vi ta dig? Ska vi se ifall ni går med på en deal den här gången när jag förintar ert land ännu mer? Men ni nog inte vara så kaxig längre va? Det var mycket mer ni vill ge mig. Jag tänker om jag kapar av er här så kan turkar plocka allt vad de vill. Och så plockar jag allting här för då garanterar jag mig att jag får det här. Vi kan till och med plocka dig. Vi kan låsa in er. Så. Fast då kan vi lika gärna plocka där mot turkarna. För de vill ju ha det här och så. Ska jag ta Jerusalem? Oh my god, kan jag ta Jerusalem ifall jag typ trader någonting först? Jag vet att det inte går med på det exakt nu. Men om jag är riktigt hygglig då. Jag ger upp fortet här nere ifall jag får ta Jerusalem. Fast då tar jag det istället. Nej. Jag vill ju ha Jerusalem. Och jag behöver ta den provinsen då. Om jag inte gör något sånt här konstigt. Fast jag vill ju kapa av turkarna, vad håller jag på med? Det är så nära. 3%. 3% kan jag fan tjäna. Det är att jag tar över den här provinsen där så det är färdigt. Tror jag. Kommer jag bli färdig i månadsticket? Men vi ockuperar ju här för att över armén så. Nu blir det ett månadsstick, nu borde de vilja ge upp. Sen nu får jag hela Jerusalem. De kan ju fortfarande expandera ner hit, men det kan jag också. Det blir väldigt konstigt men jag koppar av dem, det är det viktigaste. Jättebra, det kommer kosta jättemycket poäng. Jag har faktiskt så mycket poäng. Vilka blir griner på Mamelucka? Det struntar jag i. Turkarna gör vad fan de vill. Jag äger Jerusalem nu och det är typ fett bra. Looming disaster, civil war. Vi ska ignorera att vi inte såg det. Kasta alla poäng vi har. Jag kommer ångra mig att jag gjorde det för nu kommer jag kolla här. Ja just det, det blev bara extremt mycket dyrare och core. Nu sänker vi det efteråt för vi är dumma. Åh gud. Det dummaste jag gjort i hela mitt liv i Alskert. Vår armé är lite för stor. Den går att sänka med att vi kastar bort några mercenaries bara. Så plockar vi det sista av Mameluckerna i sista kriget. Kan vi jämt slå ihop er här så vi kan filtrera ut alla mercenaries. Så kan ni marschera upp hit för ni kommer alltså behöva ta hand om revolter, ta bort er och nu väntar vi på att spanjorerna hoppar på oss. Får jag en... Gud, jag borde kolla. Det är som jag borde kolla egentligen. Jo, men jag har Conquest of Jerusalem. Jag kommer få en extra missionär och prestige för det. Så. Holy Cities. Jag kan plocka massa sådana viktiga grejer också. Och Rom borde jag ta. Jag fick modifier för. Vilka vill ha territorium? Båda två. Bara för att vi ska vara sån här riktigt halvcool nu så ger vi det här till kyrkgubbarna. På grund av att det är Jerusalem och de kommer bli jätteglada. Där har vi kyrkgubbar för det var ni som ville ha va?
Ja. Sen bryr jag mig inte om vem som får resten. Här har du Amir. Så. Ja, det har faktiskt gått ganska bra nu. Vi höll på att slå ner araben, men idén var att vi skulle slå ner en kristen i världen. Oh god. Ja, så länge Marocko fortfarande lever och kan få stryk så är det lugnt. Vi måste bygga ihop flottan och vi har fortfarande turkar på vår sida. De blir lite halvgriniga där för att vi har expanderat, men det är nog bara det jag varit grinig för. Åh, titta vad starka turkar, och det kommer bara gå igenom mitt land. Och så länge vi har turkar på vår sida så har vi ett jävligt stort safeguard, och det är det viktigaste här i livet. Och så fick vi jävla massa power där också. Power projection, ja. Fast vi har också problem att min kung inte dog. Fan, kan jag inte få hoppa ner från ett stup? Kan jag inte få kasta mig i sjön eller någonting? Jag behöver sätta ihop ett land. Mitt land kräver att jag kan kasta mig i sjön. Det är för rikets bästa. Fan. Det här är liksom anledningen varför man inte lyssnar på dansband. Trasan måste kasta sig i sjön, annars så slutar vi med Schlagerfestivalen. Nej, inte Schlagerfestivalen. Jag har gjort, jag kastar mig i sjön. Crusairs Piracy Efficiency. Det var lite halvintressant, för jag har inte sett den specifika ikonen. Jag har inte sett den heller. Eller jo, det är bara att de har uppdaterat lite. Jag har inte en teknologi-idé längre, för jag ligger så efter för jag ska erövra hela tiden. Men jag måste erövra, för om jag inte gör det så kommer ju turkarna bli: åh, ni är en nanopartikel svagare än mig. Nu attackerar jag. Och så typ förintar han allting han heter. Ja, vi tar local autonomy. Hur går det för Mali här nere då? För tydligen känner vi till mer än vad spanjorerna gör, och det skulle ju vara så jättebra att upptäcka i världen. Jag menar, jag vet, okej, jag ser inte Japan då, men jag ser några delar över Japan här. Titta här, jag är ett arabland, jag känner till det här området. På andra sidan världen i Sibirien, en tribal. Klart, min jolle kan faktiskt åka 30 meter ut i havet innan den sjunker. Framförallt för att alla vill skjuta ner, men utöver det så är jag en väldigt älskvärd individ. Det blir säkert en jättebra låt. Okej, det är jätteviktigt. Oh my god, man har hört alla låtar för mycket. Jag måste verkligen fixa det där. Tunisien, alltså vi är ju större i landmassa jämfört med Spanien, men de har ju sin otroligt irriterande unioner. För det är inte nog med att det fick Aragon, utan Neapel bara, men fan, vi vill också vara förtryckta, så vi går med. Och precis därför tog jag Jerusalem, för att bevisa vilken stor och mäktig man jag var. Nu hatar de kristna mig ännu mer bara för det. Det här med att hata, det är jag ganska bra på faktiskt. Missionary strength, prestige, ID cost. Innovative, vi ska inte vara innovative för fan. Class, reform government. Det borde jag dock göra, men jag måste öka min. Restore all udelas. Pratar vi om det där släktet nu, dynastin som ägde så jävla mycket land, eller styrde i alla fall? Nej, det gör vi inte. Vi pratar om den där andra som är inne i självaste. Vi pratar om den här, vad heter den där sultanen som styrde samtidigt som Karl den store, eller Charlemagne heter han på engelska. Karl den store ägde stora delar av Spanien, om inte hela ett tag där, och sen blev han typ grinig och så blev det massa krig, och det var typ börja hela det här med reconquistan. För Castile är ju egentligen, är det 3 eller 4 kungariken ihop? Det är ju Leon här uppe, och så är det något fult här nere och så där, och det är massa kungariken ihop, och det är det basically nu då, för den här kungen sitter ju för Aragon och Neapel då. Jag tror att det fortfarande geografiskt och lite administrativt än idag har lite påverkan av de här olika kungariken. Jag tror det, jag är inte så mycket insatt i Spanien. Lite som England och Wales då. Skottland brukar vara lite ett undantag med de sticker ut lite mer vad jag har förstått det så. Men jag har inte en aning. Ja, det tror jag sen. Du bara någonting i 20 minuter sen avslutar med att du inte vet. Vad är det elakt nu? Och ja, armén börjar bygga ihop sig här. Vi kanske en borde bygga upp det. Ja. Så. Limmer vi ihop den här armén. Hur mycket kan vi ha? 40 000, inga problem. Mameluckerna kommer snart få stryk. Här har vi en tribal army. De har nog mer militärteknologi än vad vi har. Ja, det har de, men inte längre. Nu precis uppgraderar den sista sekunden. Kanoner. Och äntligen så dog min kung och vi får en bra. Ökar stability. Kan vi avbryta de här hastarna från att bygga så kan jag få in en kanon när vi ankar får tag i det. Basically, ja.
Nu borde vi vara väldigt religiösa här. Ja, typ. Jag har inte varit den bästa religiösa ledaren för tillfället. Får jag någon modifier för egen mecka? Nej. Jag vill bara att jag ska äga Holy Cities. Ja, men är inte en av de här mecka? Jo, det är det. Och så någon annat ställe om Handanin. Så basically om jag går in och ockuperar det här då, så kommer jag gilla mig ännu mer. Och få ännu mer missionärer, för det är ju väl så det fungerar. Mörd och förtryck och så blir du älskad. Jag tycker jag känner henne. Tyrker, ni dog. Och det är bra, släpper jag spendera lite på gott kubben. Jerusalem har vi nu. Det döptes alltså om till Jerusalem när jag tog det. Det var märkligt. Och så kostar det mer för folk att ta de här länderna nu efter jag har ägt dem. Och så är det lite halvjobbigt för spanjorerna. Och kanske därför de inte ville ta mer här. De blir vad dyrt det är. Jag rycker av mig stölfjunda på skägg. Jag vill inte förlora base tax. Men har jag någon val? Basically inte, men jag står inte dit. Ni kommer att bli glada om en halv sekund ändå så. Ja, inte riktigt än då, men kanske om en halv sekund. Tar väl en månad eller två så är det glada. När kunde vi förklara krig på er igen? Fes. Vänta, va? Jaha, ni blir ett eget land ni. Jag har faktiskt aldrig sett förut. Sen kan vi tänka oss att hoppa på de här. Vi kollar jämt hur de allierade ifall vi skulle tänka en invasion här. Han har lite halvjobb i allierade jämt hur jag skulle ockupera och erövra dem för tillfället. Du har inga allierade. Och du har en truce med mig tills 02. Då har jag all tid i världen på att erövra den här jäveln då. Jag märkte nyss att jag tog aldrig provinsen jag hade uppdrag på att ta. Men det behöver jag inte bry mig om, för jag kommer alltså plocka det senare. För jag har låst in inte med så turkar kan aldrig ta de här provinserna. Vi kan tänka oss att vi tar den över. Bara så vi helt låser ifrån om vi kan ockupera någonting överhuvudtaget. För de får fan inte någon militär access av mig. De får ett stort finger i ögat. Och det är det finger som betyder mest. Och jag menar det lilla ringfingret. Jag är typ älskad nu också för jag har bra monarki. Men passen, varför den grinner? Har jag för lite manpower? Just det, jag kanske inte borde ha byggt massa soldater med till allting. Charity for the poor. Ja men jo visst, ger dem lite pengar. För de är ju... Sen att det är jag som är anledningen att de är fattiga för att det är jag som tar deras pengar har ingen sak med. För nu har jag gett dem pengar så nu verkar jag som den gode killen. Men då fan är jag inte det. Jag tror inte jag utvecklar teknologin sen sist så nej. Men jag behöver fler slagskepp för jag måste kunna på något sätt. Åh vad dyrt, jag måste på något sätt kunna slåss emot spanjorerna. Jag har inget val. Jag undrar hur det går i Europa. Ni verkar vara väldigt griniga på varandra. Return on lawful territory. Jag vill inte att Savoy ska göra det för jag menar normalt är det du som brukar göra det. Och de transfer trade power. De är Frankrikes lille bitch. Nej. Jag tror att jag inte är inne i Europa för tillfället. Titta, nu kan jag bygga den. Det är bra att jag kan snart få en idé också. En idé kan ju vara att lista ut vilken idé jag ska ha. Vilken bra idé. Ja, tack. Det här hade ju varit bra, men nej. Vi måste köra hardcore och satsa. Monarchy points, det får vi. Vi behöver inte bry oss så stabilt för det hatar oss ändå. Religiös idé, ja men det hatar oss ändå. Vi borde typ satsa direkt på quality eller offensive ideas. Kanske defensive bara därför att ha så fin moral där och kan hålla tillbaka. Egentligen quantity också, vi behöver mer soldater för att slåss, men något direkt på military, någonting aggressivt för vi måste kunna slå tillbaka på spanjorer. Flottan kommer jag bara kunna bygga upp till ett så pass poäng att Aragon slöt för självständighet. Neapel stannar och det kan stilla vara intressant för att det var ju under Aragon och först låg, men ja. Lojaliteter ändras elitära. Här har typ allting blivit förintat och Ryssland växer fram som fan. Danske Karel. Vad i... Ja, tänkt fråga. Försöker Sverige bryta sig lös? Ja, och spör de skit under båda? Ja. Inte halvintressant länder de har. Jag blir färdig med claimen här va? Japp. Peasant revolten, vi borde bli färdiga med manpower innan vi förklarar krig bara så att det inte ska bli någon rebellion. Men samtidigt kan vi supporta en sån stor armé här. Ja, då går vi ner och ockuperar mer. Ju fortare vi expanderar, desto mer pengar får vi, desto längre från idégruppen kommer vi. Men desto närmare kommer vi att kunna ha samma militärkompetens som Spanien.
Och spelar vi Spanien då basically blir vi färdiga med allting. För då spelar vi Spanien och så plockar vi bit för bit Aragon och äter upp alla öar. Egentligen borde jag hoppa på Aragon nu, men de kommer ju bli en union under Spanien och då kommer han ta över ledarskapet och då kommer jag börja grina. Så nej, det var nog ingen bra idé. Men jag kan ju alltid göra så här för att klara krig. Och vi fortsätter i nästa avsnitt.